med hänsyn till att föräldrarna då ska utvisas och att det innebär ett väldigt men för dem, så sätter man ner det till 10 år. Efter 3 rättegångar kom idag Göta hovrätts dom för det brutala mordet på Abbas Rezai i Högsby för 6 år sedan. Ett hedersmord som den då 17-åriga sonen i familjen tog på sig. Han dömdes då till 4 års sluten ungdomsvård och livstidsutvisning. Precis innan utvisningen begärde den nu 23-åriga sonen resning och skyllde på föräldrarna. Och idag dömdes alltså föräldrarna till 10 års fängelse och livstidsutvisning. Det är väl ungefär vad man kunnat vänta med hänsyn till alla omständigheter. Så att säga att jag är besviken eller förvånad, det tycker jag det kan jag inte säga. Försvaret menade under hela rättegången att den dömde 23-åringens nya version där han pekade ut föräldrarna var för egen vinning. Men Göta hovrätt mildrade den här gången 23-åringens straff och dömde honom för medhjälp till mord och sluten ungdomsvård i 1,5 år. Och ogiltig förklarade dessutom utvisningen. Vi har naturligtvis vägt hans uppgifter extra försiktigt just med tanke på att han hade mycket att vinna på att lämna de här nya uppgifterna. Eftersom 23-åringen från början fick ett längre straff som han redan avtjänat finns nu en chans att han kan begära skadestånd. Visst har han fått ett betydligt mindre straff nu. Å andra sidan så är det han själv som har, det är hans eget agerande som gjort att det blivit så här. Men det får som sagt vara justitiekanslern ta ställning till. Kommer ni att överklaga? Det vet jag ingenting om. Det är min klient som bestämmer. Det är svårt att få upp ett bevismål till Högsta domstolen. Men det har förekommit. Och just detta målet skulle väl vara av intresse att få prövat, fast att det i huvudsak hänger på bevisningen.